Rappgo är ett familjeägt företag som startades 1967 i Småland. Företaget och produktionen ligger på den småländska gården Mörkaskog och gården har funnits i släkten i över 300 år. Vår nisch som har varit densamma sedan starten är att göra breda trägolv i en lamellkonstruktion. Vi producerar endast breda tiljor i enstavssortiment. Vi vill däremot skilja oss från alla som producerar två och tre stav, så vi kör enbart enstav i olika bredder. Vi har allt från 140 till 300 mm. Vi har två olika produkter. Den ena heter Mörkaskog som är vår basprodukt. Den är 14 mm tjock och 205 mm bred. Har ungefär ett slipskikt på 3 mm så man kan slipa dem med fördel tre gånger. Vårt andra sortiment heter Nordic. Det är 13 mm tjockt och 185 mm brett. Detta passar nu idag in med de nya EU-normerna som finns. Sen har vi en top of the line-produkt som ni ser här bakom mig. Den är 300 mm bred och 22 mm tjock. Denna är då alltså självbärande och passar utmärkt att lägga på reglar. Den här 300 mm bredden går även att kombinera med vår 205 bredd för att få ett gammalt utseende med varierande bredder. Med detta Rappgo-sortiment så vill vi visa att vi kan lägga sig från allt till sommarstugan, till kyrkan, till de större objekten. Vi på Rappgo jobbar med tema tailor-made och med det menar vi att du kan använda dina golv på ett annorlunda sätt. Inte bara lägga från ena änden till den andra utan att du kan bygga mönster, du kan bygga med intarsia och du kan använda olika ytbehandlingar. Och som exempel på det så ser vi här en bräda som är med glas infällt och den är designad av Kjell Engman. Och här bredvid mig så visar vi ett exempel på hur man kan jobba med rostfritt stål infällt i träbitarna.